ska visa för 28 meter han hade ökat. Ge han lite, tog lite strövan på en sida. Vi är på väg. Så nu leder han med 6 tiondelar när han tar sig på väg in mot oss. Ha, alltså han tog 1,3 sekunder på splitten här, får vi se. Då kommer han på. Yeah.
C'est nul que je vous le prends de check. Non.